Strike Pro Guppy, en av mina absoluta favoritbeten. Vi får väldigt mycket frågor kring hur fiskar man guppy, hur ska man göra, hur ska man fånga fisk på den. Det är det jag hade tänkt att gå igenom med er idag. Dels visa vilka olika modeller som finns och dels hur jag fiskar den. Och som ni ser på den här så har den varit med om en hel del. Så fisk fångar dem, jag lovar. Guppyn, den finns i 4 olika modeller skulle man kunna säga. Vi har min stor favorit, 13,5 cm, väger 120 gram. Vi har 11 cm. Den finns i 2 olika utföranden. Vi har en shallow-variant som går rätt så grunt och vi har en sinking-variant. De här väger runt 70 gram. Och slutligen har vi downsize-modellen. Där är kroppen 9 cm, betet väger ungefär 37 gram och är klockrent för er som kanske inte har den här utrustningen för att kasta jättetunga beten. Då kan ni fortfarande fiska guppy, då kör ni downsize. Låt oss kika på 13,5, storsäljaren och min storfavorit och se hur fiskar man den, hur ska man rigga den och framförallt hur får ni fisk på den. Anledningen till att jag gillar just 13,5 cm på guppyn är för att den är rätt unik i sitt sätt att fiskas djupt. Du kan ta guppyn oviktad som den är och få den att simma på 3,5-4 meters djup. Vilket är otroligt användbart om du fiskar bakvatten i älvar exempelvis eller grynstrukturer, stora dropp. Då får du betet lite djupare och får faktiskt fisken som står på botten att intressera sig för den. Jag modifierar alltid mina guppys med att sätta på en extra fjädring på främre kroken. Jag upplever att det krokar mycket bättre då. Sedan så använder jag alltid BKKs UV-krokar. Jag har snöat in mig på UV, tycker det funkar klockrent, så jag tycker definitivt att ni ska testa det. Finns orangea, chartreuse och numera även rosa. Sen ett tips, limma padden så att inte gäddan snor den vid första hugget. Men låt mig visa er hur jag fiskar guppy. Det jag är ute efter, det är den här härliga gången där den sticker åt sidorna, den sticker uppåt, den sticker neråt. Väldigt oregelbunden gång och jag fiskar den relativt sakta. Jag rappar inte på den utan jag vill få ner den på djupet och låta den dansa runt där. Det jag gör, det är att jag jerkar den med veven. 1 snabb, 2 snabba, 1, 2, 3. Hittar egen rytm så att det känns rätt. Och efter ett tag så lär man sig hur man känner hur man tar tag i betet och känner hur det sticker ut sidan eller uppåt, hur det glider ut. Och det är egentligen den gången som jag är ute efter. Det går naturligtvis att slå hem betet med spöt. Det här lite mer traditionella jerkbait-fisket. Jag är ingen jättefan utav det utan jag jerkar hellre med veven. Jag känner att jag har bättre kontroll. Det är behändigare för mig. Många gånger så lär man sig väldigt mycket av hur betet går de sista 5, 6, 7, 8, 10 metrarna beroende på hur klart det är i vattnet. För då ser ni faktiskt betet. Fokusera där och då och se vad händer när jag knycker 2 gånger, när jag knycker ett halvt varv. Hur faller den när jag tar ett vepstopp? Då börjar ni få en idé kring hur betet rör sig i vattnet. Gör man så som man hade tänkt sig. När jag sen fiskar guppy 11 cm eller downsize, där är det för mig ett helt annat bete. Den fiskar jag sommaren över gräs, lite grundare och mycket snabbare. Där är det verkligen det här ryckiga jerkbait-fisket. Jag vill att den ska flyga fram, studsa sida. Inte den här sävliga gången som jag vill ha utav 13,5 cm. Så där skulle jag rekommendera att man speedar på den och lura de här sommargäddorna som verkligen vill ha någonting som flyger förbi dem och reaktionshugger. Ett annat sätt att fiska 11 cm eller downsize, det är ju faktiskt att ganska monotont veva hem den. Betet i sig har en väldigt fin sida-gång, blir lite åt swim-hållet som man säger. Och det fungerar alldeles utmärkt att veva hem den monotont, ta någon vevpaus här och där. Och sen så skulle jag som sagt rekommendera med att växla till lite knyckigt, jerkigt, snabbt. Så kommer ni säkert hitta vad är det fisken gillar för dagen och reagera på. I guppy-paketet så följer det med en curly tail som den är färdigriggad. Men det följer även med en paddel.
Vill man fiska guppy med paddel, då är det väldigt enkelt. Kasta ut, veva, gör lite vevpauser. Det krävs egentligen inte så mycket mer. Jag föredrar dock den här lilla curly-svansen. Jag fiskar guppyn i princip uteslutande med den. Just av den anledningen att jag vill komma ner på djupet och jag vill ha den här oregelbundna gången där den sticker åt sidorna, upp och ner och så vidare. Det är där som jag har varit mest framgångsrik med att fiska guppyn. Ska man fiska guppyn så som jag fiskar den, det vill säga med de här vjörkarna, så ställer det faktiskt lite krav på utrustningen. Framförallt på rullen, och då tänker jag mest på utväxling. Man behöver ha relativt högutväxlad rulle för att man ska få tag i betet på rätt sätt. När jag pratar om hög utväxling, vad det egentligen innebär, det är hur mycket lina tar rullen in per vevtag. Ju högre utväxling, desto mer lina tar rullen in och desto mer sticker betet åt sidan eller uppåt eller neråt när man vevar till 2 snabba gånger och så vidare. Det är väl där som jag tycker, om ni ska vevjörka den, då behöver ni ha en rulle som har åtminstone någonstans 6, 8, 7 i utväxling. Så att ni tar in tillräckligt mycket lina för att få betet att sticka iväg. Har ni inte en sån rulle eller har ni inte möjlighet att skaffa en sån, då skulle jag nästan rekommendera att ni mer använder spöet för att slå hem betet och vevar snabbt i kapp. Då är det en annan teknik, men guppyn fungerar lika bra med den, om man säger. När det kommer till spön är det lite mindre komplicerat. Jag använder oftast 8 fot 6 inches, 180 gram spön. De tycker jag är klockrena, kastar långt och har bra känsla i sig för att fiska just guppyn. Jag nämnde tidigare att jag gärna byter till UV-krokar när jag fiskar guppy. Storleksmässigt så tycker jag att den gör sig bäst med BKKs 3.0 storlek när ni fiskar 13,5 cm. Ska ni fiska guppy 11 cm, då är det storlek 1.0 som passar kanon. Och ska ni fiska downsize, då hade jag gått på krokstorlek 4. Men all utrustning, alla guppis, alla krokar, spön, rullar hittar ni i beskrivningen ner till. Eller så kommer ni in till butiken så hjälper vi er självklart med det ni behöver för att fånga fisk på guppy. Stort tack för att ni har tittat, vänner. Jag hoppas att ni får med någonting som hjälper er att fånga massa fisk på guppy. Skitfiske på er där ute!